Sammans och välkomna till min kanal. Idag ska vi öppna den här. Det här är Bubble Tea Bath och Body adventskalender. Och den här är så gullig. Den är liksom, tänk att det ska vara en liten, vad ska man säga, ja men ett paket liksom. Den är så himla söt. Det här är alltså en kalender med typ badbomber, tvålar och sånt gissar jag. Och jag är very excited about this. Jag tycker att den är urgullig. Jag öppnar så många adventskalendrar. Och det gör jag för att ni ska slippa köpa dåliga adventskalendrar. Och ni kan välja de absolut bästa att köpa i present, att ha till er själva etc. Och jag hoppas att ni är taggade. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag tävlar också ut jättemånga adventskalendrar här på min YouTube-kanal. Så kika i adventskalenderspellistan som jag har länkat här nedanför. Om ni vill vinna några kalendrar. Jag tävlar också ut en hel hög kalendrar exklusivt på min Instagram. Nu ska vi börja öppna den här och jag kommer definitivt att behöva ett styck verktyg. Alla mina bra pinsetter är tydligen borta. Nej, nej, nej. Här är en sån här. De här är bra för de här är långa. Låt oss börja. Här är två. Den är liksom lite speciell för den är liksom snurrig runt här. Och de är inte så, jag vet inte riktigt hur den här ser ut på insidan liksom. Men jag antar att det är, åh nej, det här kommer bli. Jag kommer inte få ut den enda. Den här sitter liksom inte fast så bra. Här i första så är det i alla fall en badbomb. Jag får klicka på baksidan lite. Ah, de är i alla fall tejpade. I första luckan så är det en styck badbomb. Och det luktar som typ lite rosa. Eller luktar rosa nu ni. Det har varit en kämpig vecka i mitt hushåll. Det vet ni kanske om ni följer mig på Instagram och så. Så att man är lite trött och lite sliten. Och inte lika hög energi som vanligt. Men den här luktar väldigt sött. Typ jordgubb, hallon, någonting sånt. En liten badbomb in the first one. Jag såg ju luckan nummer två nere. Det här är inte jättedåligt. Det här är inte en jättedyr kalender. Här är en till bomb. Och jag vet inte hur jag ska få ut de här så här långt ner. Måste jag liksom... Ja, det gick ju att klämma ihop hela kalendern. I nästa så är det också en orange badbomb. Och jag vet inte vad jag ska säga om det här heller. Luktar också jättegott. Skulle gissa att det är mango eller något sånt. Jag gillar den här storleken på badbomber. Speciellt jag då som inte har badkar hemma men älskar att bada. Så jag har alltid en liten stash här hemma med badbomber och sånt som vi kan ta med typ när vi åker på hotell och sånt. För jag ber alltid om badkar. Och vanligtvis i mitt jobb nu som liksom kreatör så här så åker jag iväg en hel del och jobbar. Och då är de här jättesmidiga att ha, de tar så stor plats liksom. Sen kommer jag säkert spara några stycken, det ser ut som att det är ganska många av den varianten i. Det här är inte en speciellt ny kalender. Jag har lämnat en, här är ytterligare en sån. Jag har lämnat ytterligare en. Ytterligare, jag har lämnat en reklamlänk till den här kalendern. Men herregud, om ni är sugna på att köpa den. Säg vad man vill om den här konstruktionen. Det är inte det smidigaste sättet att få ut de här. Jag vet inte ens hur tanken ens är att man ska få ut de här. Jag är glad att de är inplastade för att annars hade det ju här flugit överallt. Jag vet inte hur jag ska göra. Alltså, den här flyger bara in. Ska jag liksom, det är som en finne, jag får liksom klämma ut den där. Men gud, jag skulle bli vansinnig. Ja, jag fick upp den. Jag skulle bli vansinnig om jag skulle behöva hålla på så här hela december. Samma som första tror jag, nej. Det är mål lite olika färger. Luktar lite samma då. Jag gissar att det är många av den här. Och då gissar jag också, nej, nu gick jag, hoppade jag över nummer tre. Vad öppnade jag ens? Fyra, jag älskar att jag snurrar bort mig på lucka nummer fyra ens, eller tre. Nu ska vi öppna nummer tre då. Där har vi någonting annat, vi har en body cream ifrån Bubble Tea. Alltså, jag kommer bli vansinnig. Ni kommer få se Margareta vansinnig om en stund. Det är inte långt bort nu hörni, det är fan inte långt bort nu. Åh, nu kommer jag släppa upp hela. Oh. Alla är väldigt väl limmade i den här så att de åker ingenstans och det är i alla fall bra. För en del kalender du vet då ligger innehållet på det ett hupplubulle. Det här är body cream med raspberry iced tea. De är plomberade men jag känner doften ändå. Åh, luktar så sött och gott. Jag kan inte säga så mycket. Jag tror inte jag testat någonting från Bubble Tea förutom badbomber. De brukar ha lite limiterade badbomber. Det har varit flera år i Look Fantastics adventskalender och så. De har liksom gjort en specifik stor badbomb då tillsammans med Look Fantastic. Nu är det dags för en till liten bomb då. Det här är en gul en. Och de har jag använt jättebra. Och jag vet att jag har köpt typ små kit eller typ tre och sånt badbomber till min systerdotter. En gul badbomb. Det var fem och nummer sex är bredvid. Så att den är ju väldigt, väldigt gullig, men den är ju otroligt
hopplös att få upp grejerna ur. Nästa vi har är hibiscus och chai berry tea shower gel. Luktar också så gott. Alla känns som att de luktar ganska milt ändå för att vara en sånt här typ av märke. Infused with essential oils. Okej, okay. Sen har vi en till liten boll då. Den är lila och blå. Kom igen. Åh! Oh, den här luktar lite typ kryddigare och sånt. Min kompis Angelica, ni vet ju vem hon är. Angelica Nyqvist, jag vet också att hon tittar på de här. Hon tycker inte om konceptet med kalendern, men hon tittar på varenda jävel. Det är en äkta vän, hörni. Men hon skulle älska de här. Vet du vad, Angelica? Du behöver inte köpa dem. Jag lägger dem i ett kuvert till dig. Det är lugnt, bo. Jag har redan lovat bort henne badbomberna ur Lush adventskalender, om den kommer någon gång. Lush adventskalender i alla fall. De ska hon redan få. Vad fan var det där? Ens 8 eller? Nej, 8 är här nu. De måste ha varit 7. Så jag kan slänga i dem en del av de här. Jag kanske håller någon själv, men jag har faktiskt fått lite badbomber generellt som jag har lagt i en egen hög. Det här är handcream med lemongrass och green tea. Kul mixen då. På produkter. Lite bodycream, lite dusch. Åh, den luktar också jättegott. Shit. Lemongrass och green tea. Jag luktar lite citrus liksom, men inte så stingigt som typ citron och så kan göra. Brum, brum, brum. Jättesöt. Här har vi en till badbomb. Jag har ju förstått det att alla de här... Jag har ju förstått det att alla de här badrunda grejerna är badbomber. Hur ska jag få ut den här? Åh, oh, herregud. Jag kommer få panik. Jag kommer få allvarliga psykiska problem. Nej, jag skojar bara. Vi får inte skoja om det, men... Herre jävlar. Inte ett dugg jävla kul i det här faktiskt. Jag kommer ju ta sönder den här badbomben. Hör ni igen? Nej, överallt. Jag får kanske ta ut de här sen då. Oh, ja. Nej. Du jävla. Kom en finne. Kom igen nu. Det här är ett jävla träningspass. Och jag ska ta fler kalendrar efter det här. Aldrig. Jag är redan arg liksom. Vi är 5 minuter in i dagens mängd. Gud, sluta. Okej, okay, den där får sitta kvar där. Jag kan inte. Jag får plocka ur plasten efteråt. Jag har lucka nummer 10. Det där var 9 väl. Det är även här en gul badbomb. Jag tycker att det är kul och jag är inte chockad heller att det är så många badbomber. Åh, den här luktar jättegott. Och de är lite olika. Jag tror inte att det är liksom samma dofter på dem. För de är lite olika allihopa. Jag tycker att det är en jättebra storlek på badbomber också generellt. För att ofta är badbomber så jävla stora och dyra liksom. 11, där har vi en till. Finne. Och klämma. Jag är trött, låt mig vara. Det här är ett jobbigt liv. Och öppna så mycket adventskalender. Luktar också helt fantastiskt gott. Supermycket, jag vet inte vad jag ska säga om dem längre. Ni vill inte höra mig. Och gud, jag vet inte ens vad jag var på. Var det där 11 eller? Ja. Jävlar vad massakerad den här blir fort. 12 ska vi in på då. I lucka nummer 12. Så har vi... Lemon, grass och green tea, någonting. Body scrub tror jag. Ja. Det är väldigt lite produkter de här. Det är 20 ml, men tvekmacka att det är det alltså. Åh, luktar skitgott. Samma som handcreamen. Så de är liksom samma doft, luktar skitgott. Gud, jag har spottat mig själv på hela handen för att jag svettar, eller så här, du vet, stressar så mycket. För att få upp den här skiten. Sen har vi body cream med peach tea. Peach iced tea. Vad älskar jag då? Förutom julmust då. Skål. Jo. Iste är livet. Åh! Okej, den här ska jag smörja med mig ikväll. Jag ska öppna den nu. Jag ska testa. Nu ska vi se konsistensen. Den här. Alltså du vet, förpackningen på den här. Jag säger bara det. Om du har lätt till ilska. Då är den här inte för dig. Åt lite. Okej, okay, konsistensen är... Åh, doften! Konsistensen är gelkonsistens. Så den sjunker nog in ganska fort, men... Holy shit, sis vad gott den där luktade. Okej, okay, bubble tea. Om du ser detta... Det gör du inte. Men om du gör det... Då behöver jag... Ett 6 liters... body cream med peach iced tea.
I'm just saying. Sjunker jättefort som en gel moisturizer. That's nice. Sen har vi en till badbomb på 14. Och den är, nu när jag kanske gör lite så här, ska vi plocka ut de här då. Då kan jag börja desikera den här jäveln. Men det är en lila och det här är en badbomb jag inte fick ut förut då. Mm, luktar jättegott. Vad min vän Angelica ska bubbla sen, hörni. Älskar att hitta nya hem till sakerna från kalendrarna. Mina vänner och sånt, alltså alla i min närhet som vill ha saker från kalendrarna får saker från kalendrarna. Och jag vet att det här är så välplacerat i hennes hem. She will love it. I lucka nummer 15 så är den till sån här, antar jag. Är den guldig? Den är guldig. Är den guldig? Men gud, den här kalendern kommer inte ens ut som en kalender när det här är färdigt. Wow, nu håller jag på att dricka upp, eller hälla ut min halvdruckna Celsius från i morse. Okej, jag får inte ut den här heller, jag ger upp. Men den är guldig, ser ni det ens? Alltså den här stackars kalendern, han har ju sett bättre dagar, hörni. Utförandet, eller vad ska man säga, tanken är skitgullig. Nu kan jag plocka ut den. Är skitgullig, men utförandet är... It's a little bit to be desired, om vi säger så. Men alltså jag luktar så himla gott, jag kan inte beskriva. Det här är hibiscus och acai berry cream, eller berry bla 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 vad det var. Berry tea hand cream, och det är matchande där då. Det tycker jag om när det är lite samma. Vi kan hoppas att det kommer något mer i den här peach då. Och gud, vad var det där, 16. Kommer en till, jag har gett upp nu, en till badbomb. Var det där 17, ja. 19 får vi också öppna där. Ja! Vi tar 17 och 19 i ett. I lucka nummer 17 så är den till badbomb. Och i den här så är det hibiscus och berry tea body scrub. Så man kan ju hoppas att det brukar vara så, för att... Ja, jag kan inte sluta. Där har du alltså 3 stycken matchade. Nu ska vi fortsätta hitta 18. Jag stoppar in dig lite igen. Den här var lite finare innan när vi började, hörni. Inte så fin längre. Det är en badbomb i 18. En blå som jag inte får ut, jag tänker att jag ska köka. Det är en blå badbomb här, jag tar ut den i slutet. 19 öppnade jag ju då. 20 är väl också en badbomb, ja. Och den är gul. Gul och blå. Vad var det, sa jag? 20. 21 har vi här uppe. Ja, nej. Jag trodde det var rätt. Det här är mango iced tea body cream. Den här luktar också jättegott. Det kan vara så att jag måste ha den kvar också. De här kommer ut att slut på typ 2 dagar om jag ska smörja in mig. Men doften bara, så jag luktar som en hela dröm. Jag vill äta min arm, säger jag bara. 22 har vi här nere. Jag har gett upp nu helt. Jag river bara sönder den här skiten nu. Åh. I den så är det raspberry iced tea shower gel. Och det var ju då den här som vi fick först typ. Raspberry iced tea. Supergulligt. Det här skulle passa så bra till en lite yngre person. Alltså verkligen. Någon som gillar att bada och du vet det här lite som man börjar med när man är lite yngre. Du vet, lite smör, lite tvätt. Oh, I love that for us. Frozen winter berries hand cream. My lord. Ibland undrar jag om jag är en, ja, en 12-åring i... I själen. Kanske. Det här är hand cream då, frozen winter berries. Det kan vara så att jag sparar alltihop det här. För att jag tycker att det här låter... Dofterna är som... Åh, luktar helt jävla sjukt. Och jag älskar ju smörja in mig. Och duschtvål och sånt kan man ju aldrig ha för mycket. Jo, det kan man kanske, men jag kan inte ha det. Och sen i lucka nummer 24 så är det en stor badbomb på jag. Är det? Låt mig... Det är alltså en... Åh nej! Den sprack från plasten. Jag får skicka den. Åh! Jag får lägga den i en annan plastgrej. Men så jävla nice. En stor. Ska vi se om jag kan få ut dem här nu då. Som jag inte har. Vad ska jag säga om den här kalendern då? Här är den blåa. Och den gula. För det första. It looks a little bit messed up. Det här är nog den jag har öppnat. Mest messy i hela. Det är väldigt mycket badbomber det, och det är inte så konstigt, det är ju en badkalender. Och jag antar bara, jag ska dubbelkolla på beskrivningen, att alla är... Nej! Jag åkte iväg!
att alla är just badbomber. Jättefin mix, de här skulle ju vara hur fina som helst att ha en liten skål liksom vid i badrummet. Och sen är det då den stora. Sen är det en bra blandning, det är två stycken till, av olika krämer, body scrub, dusch och handkräm. Och den här, om inte jag missminner mig, betalade jag under 500 kronor med, eller för. Och det tycker jag är ganska, jag tycker, och det betyder inte att ni måste tycka det, att det är ganska rimligt för någon som älskar att bada eller vill ge någonting till en yngre kusin, barn, någonting, och kanske inte lägga en förmögenhet på kalendern, så tycker jag att den här är bättre än de flesta andra i den här prisklassen, det måste jag säga. Supersöt kalender också att ha framme tills det är dags för december. Jag lämnar en reklamlänk här nedanför, som vanligt. Tack för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera och kika på mina andra kanaler. Nej, mina andra videor på kanalen. Så syns vi igen snart.